Okej, vänta. Förklara för mig som om jag är en person som bär munblöja ensam i min bil. Folkhälsomyndigheten har gått ut och casually sagt att de kan nu agera utan vetenskaplig grund. Påminn mig igen vad skillnaden är från hur de har gjort hittills. Den här gången behöver de inte ens låtsas försöka. Vad betyder det här? De kan säga att ja, ah, men nu har vi en kris. Nu måste vi agera innan vetenskapen hinner ifatt. Och då menar jag inte deras vetenskap utan vetenskap. De behöver inte ha någon grund för att agera eller utlysa någon form av kris. Och det här med kriser är extremt intressant. Har du lagt märke till att vi har aldrig några normala problem längre. Vi har inga vanliga problem som vi kan lösa inom vårt eget land. Allting är en kris. Allting är en stor kris. Vi har cyberkris, vi har hälsokris, vi har klimatkris, vi har väder. Vi har kriser. Det är bara kriser. Vad gör kriser? Kriser skapar samarbeten. Kriser kräver att vi är många länder som samarbetar. Kriser kräver att stora organisationer kommer in och hjälper till och tar kommandot. Kriser kräver globala samarbeten. Kriser kräver att man inför regelverk och rekommendationer på en global nivå eftersom det är en kris. Det här med språket är väldigt viktigt. Jag har pratat många gånger om hur de använder språket, hur ord förvrängs, nu är ordet kris det som är viktigt. Vi har inga normala problem längre. Allting är en kris och det är just för att vi ska fångas in i en globala samarbeten. Och på tal om Folkhälsomyndigheten och att de nu går ut och säger att vid en kris så kan de agera snabbt och de kan agera fritt utan någon form av evidens. Jag glömde sätta på mig foliehatten inför den här inspelningen, men. Mm, är det inte lite lägligt att det här berättas för oss? Man presenterar för oss att de kan agera utan någon vetenskaplig evidens. Precis efter Summit for the Future som ägde rum nu i slutet på september i New York, där Sverige och alla andra 193 medlemsländer i FN bestämde att de skulle följa en jäkla massa nya censurmetoder bland annat. De bestämde också vad som ska ske vid hälsokriser och allting. Det här är inte på något sätt genomröstat ännu. Nej, nej. Det här är att de har kommit fram till vilka ämnen och vad de här faktorerna är som de ska rösta igenom. Så det här är inte genomröstat ännu. Du kan läsa det här på min substack. Det heter Summit for the Future. Jag har också gjort en video om detta, men det är för en annan gång. Jag tycker bara det är väldigt, väldigt intressant hur Folkhälsomyndigheten helt plötsligt får All denna makt. De behöver inte ens presentera någon form av underlag. Ingenting. Precis efter Summit for the Future. Ännu en gång när saker klaffar som ett väloljat maskineri. Det är nästan som man kan tro att det här är en bara ett enda steg i den stora planen. Men jag vet inte. Min folie haft lite väl överanvänd tror jag. Vi står inför frågan. Vad betyder det här? Vad kan Folkhälsomyndigheten göra? Vad betyder det att agera utan evidens? Vad betyder det? Kan de införa obligatorisk vaccination? Kan de låsa in folk i läger? Om det är en kris eller en pandemi igen? De är också mycket väl medvetna om att i efterspelet av pandemin där man använde PCR bedrägeriet som en, en, ett enda stort verktyg för att överhuvudtaget kunna utlysa en pandemi eftersom allting vilade på falskt. Falska tester. Inget av det här hade kunnat hända eller användas om man inte hade använt de falska PCR testerna. De vet om att vi är medvetna om det här nu, så därför kommer alla vara väldigt noga med vetenskaplig evidens, men nu behöver de alltså inte använda detta mer. Vi ska gå in på vad det här innebär, men först vill jag rikta ett stort tack till dagens sponsor som är Aronia butiken. Aronia. Det är ett riktigt superbär med fler antioxidanter än både blåbär, svartvinbär, tranbär och björnbär. Snacka om näringsboost. Men Aronia-butiken har mycket mer än bara aronia. De har ett stort utbud av allt från vitaminer och honung till kollodialt silver och vattenfilter. Faktum är att de har över 300 produkter i sortimentet, så det finns något för alla. Och kolla det här. De har en lyxig chokladkollektion också, bland annat en riktigt god mörk choklad med aronia. Perfekt när du vill ha någonting både gott och nyttigt. Jag måste också tipsa om deras vattenfilter. Jag har själv ett här hemma i köket och jag älskar det. Inget krångel, bara rent, friskt vatten varje dag. Just nu har Aronia-butiken 10% rabatt på hela sortimentet. Ange bara koden AIDA10 när du checkar ut så dras rabatten av direkt. Enkelt! Glöm inte att passa på att beställa extra filterpatroner till ditt vattenfilter när du ändå får rabatt. Alltid bra att ha hemma. Men kom ihåg, AIDA10 gäller bara fram till fredag den 11 oktober, så se till att beställa innan dess på aroniabutiken.se. Jag vill gå tillbaka i historien några år och påminna dig om hur läget såg ut så att du förstår vad det här betyder när hälsomyndigheten nu får den här typen av makt och fria händer. Som Margareta Skanse tydligt visade i sin granskning så var de felaktiga PCR testerna en hörnsten som hela pandemin vilade på. Trots varningar från Carrie Mullins som är PCR testets skapare om att man inte kan använda PCR testerna för att diagnostisera en aktiv smitta, så användes de på det här sättet och de användes fel. Den blev helt enkelt tagen som the gold standard. Folk låstes in, folk tvingades att vaccinera sig i vissa länder, i andra länder pressades och mobbades de. Vi ser efter spelet i detta nu. Ingen har missat det här, så jag vill påminna dig lite om hur världen såg ut för bara några år sedan. Så kan du fundera på vad som kommer hända i Sverige vid nästa stora kris. Österrike, första landet i Europa att införa obligatorisk vaccination för alla vuxna i februari under 2022. Grekland införde vaccintvång för alla över 60 år med böter för de som vägrade att vaccinera sig. Italien. Vaccination blev obligatorisk för vårdpersonal och alla över 50 år. Ovaccinerade riskerades att stänga av, stängas av från sina arbeten. Frankrike. Krav på vaccination för vårdpersonal och vissa andra sektorer. Ovaccinerade fick inte arbeta inom dessa sektorer. Indonesien, ett av de mest omfattande vaccintvången, där ovaccinerade kunde få böter eller förlora tillgång till alla sociala förmåner, alltså samhällsfunktioner. Australien. Vem kommer ihåg Australien där de hade läger? De de. <går> My god, kommer du ihåg? De arresterade en gravid kvinna. De låste in människor i läger, Karantänfaciliteter. <går> för inresande och potentiellt smittande, smittade. Men misstänktes du för att ha en smitta så var det raka vägen in på i covid jail. Ovaccinerade mötte betydande restriktioner i vardagen. Kanada också. Strikta vaccinkrav för resor, inklusive flyg och tåg. För vissa yrkesgrupper och federala anställda Vissa regioner hade hårda restriktioner för ovaccinerade när det gällde tillträde till offentliga platser. Kommer du ihåg protesten med The Trucker Convoy? Kommer du ihåg? Jag, jag kommer för alltid påminna människor om detta för att jag vill att ingen, ingen glömmer bort det. Det här får aldrig glömmas bort. Nya Zeeland ovaccinerade ställdes inför strikta restriktioner och landet hade nolltolerans strategi karantänåtgärder för inresande. Tjeckien samma sak. Hade planer på att införa vaccintvång för alla äldre personer och vissa yrkesgrupper. Men folket tryckte emot jättemycket där så det blev inte av. Ungern hade vaccinationskrav för vårdpersonal, och statligt anställda, Malaysia ovaccinerade, fick restriktioner på arbetsplatsen och fick inte vistas i vissa offentliga platser. Så nu vill jag att du tänker tillbaka på det här som hände och var vi är nu när Folkhälsomyndigheten säger att vi kan agera utan vetenskaplig evidens. Nu behöver de inte ens ett fake-test som inte fungerar och visar falskt positiva resultat. De behöver ingenting av det, för de ser att vi har sett igenom det här. Det är. Bluffen är synad, bluffen är avslöjad. Ingenting av det här kommer funka och nu har de plötsligt fått ett. Kör i alla fall. Okej, okay? det är vad som händer nu. Samtidigt i nyheterna har de visat att Marburg viruset sprids, så jag tänker mig. Är det här ett nytt experimentationsfält? De fick ju inte till det med apkopporna riktigt, eller hur? Och lyssna här då. Folkhälsomyndigheten har redan skickat en formell begäran till regeringen för att klassificera viruset som samhällsfarligt. Det här öppnar en dörr för att införa karantäner, vacciner, allt sånt här. Ser du hur saker går? Klick, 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 klick. Det här är som en eh, Ikea byrå som du bygger ihop som de bygger ihop. Vi är en enda stor Ikea byrå. Steg efter steg, plugg efter plugg och sen så följer de en manual och instruktioner för hur de ska sätta ihop hela den här planen och ställa den i hörnet. Så är det här en ny början på en massa inskränkningar i privatliv. Hot om obligatoriska vaccinationer. För du ser vad som händer här. Först ett stort möte där man bestämmer vad man ska göra vid kriser. Sen får Folkhälsomyndigheten en massa makt från ingenstans, från ingenstans. Sen skickar de in en begäran om att klassificera Marburg som samhällsfarlig sjukdom. Vad händer sen? Vad händer? Vad händer här? Om du, min stackare, fortfarande sitter och säger att ja, men Folkhälsomyndigheten är ju en svensk myndighet. Det har ingenting att göra med globala organisationer. Jag ska be för dig. Sverige och World Health Organization har extremt starka kopplingar. Svenska myndigheter följer WHO som en lydig liten vovve, inte minst i SRHR, som är sexualundervisningen som kommer från WHO. Folkhälsomyndigheten har en jättestor roll i detta, men det är inte för den här videon. Vi pratar ofta om att vi måste skydda vår nations suveränitet och att inte hamna i klorna på WHO och andra globala organisationer. Men jag behöver att du tittar lite närmre och ställer dig själv frågan Är den redan borta för länge sedan? Och stirrar vi på en illusion om ett suveränt land, är det redan borta för länge, länge sedan? Och vi sitter här och tittar på en film som utspelar sig framför våra ögon och de här globala organisationerna bestämmer redan alltihop. Diskutera. Är du beredd att leva utan evidens? Är du beredd att leva i ett land som fullkomligt struntar i vetenskaplig grund? Är du villig? Att leva i ett land där en global organisation kan säga Hörni, det är en kris där borta, så ni måste göra detta nu. Och Folkhälsomyndigheten, som är en duktig VOVE, direkt säger Det här är vad som händer nu. Nu ska alla ska. Alla ska vaccinera sig här. Nyfödda ska vaccinera sig. Gravida ska vaccinera sig. Alla har tvångsvaccinationer, Det kommer vaccinbussar hem till er och det här ska ske under tvång. Och du kan inte ens säga på vilken vetenskaplig grund vi vilar detta. Det är en kris. Du får inte se eller veta någonting. Du ska bara sitta snällt och acceptera. Är du villig att leva så? Jag ville veta eh, hur människor ställer sig till detta, så jag sprang fort som attan till några diskussionsforum för att ta reda på hur svenskar tänker kring det här. I wish I didn't. På Reddit i r Sverige. FHM ska kunna agera utan fullständig vetenskaplig evidens. Foliehattarna hade rätt. Folkhälsomyndigheten ska kunna agera även när det saknas fullständig vetenskaplig evidens. Det beslutar nu regeringen om. Vad händer med att vi lyssnar på vetenskapen? Betyder det här att foliehattarna, antivaxxers och andra har haft rätt hela tiden? Då svarar någon. Nej, det betyder inte att foliehattar och dylikt har haft rätt. Ponera att det dyker upp ett tidigare okänt virus som börjar skörda människoliv. I ett sådant scenario ska FHM och myndigheter kunna agera och komma med åtgärder i syfte att rädda människoliv. Ja, För det är det som har hänt under pandemin. De räddade människoliv. Hör du snarkningarna? Den här människan sover så djupt så att jag do, det dånar i mina öron. Under tiden dessa åtgärder implementeras inför så fortsätter man forska på viruset med mål att hitta ännu bättre åtgärder. Det hela är väldigt logiskt och vettigt. Och I weep for you. så tycker han att det är väldigt logiskt och vettigt. Okej, okay, vi tar nästa. Ska man vänta på vetenskapliga studier under en pandemi så hinner det gå lång tid innan FHM kan göra något. Tid som är viktig i en pandemi. Det betyder väl inte att de helt kommer strunta i vetenskapen? Nästa person svarar Nej, det är bra att kunna ge rekommendationer om till exempel munskydd. Pff! Av alla exempel så tog han munskydd. Nej, det är bra att kunna ge rekommendationer om till exempel munskydd innan det är rigoröst testat att en sjukdom är luftburen. Ta det säkra före det är osäkra. Hur skulle de här pappmunskydden kunna? Har vi inte varit igenom det här tusen gånger? Nej, det betyder inte att de kan agera mot vetenskaplig evidens. Det är så de kan behöva agera innan det finns vetenskaplig evidens. I värsta fall kan det vara för sent om de väntar på vetenskapen. Okej, okay, vänta. Förklara för mig som om jag är en person som bär munblöja ensam i min bil. Eh, hur hjälpte det under pandemin? Nästa person. Jag tror inte du förstår vad det här förslaget innebär i praktiken. Det är en avgrundsdjup skillnad på att kunna vi, kunna ta vissa beslut baserat på den kunskap som finns, även om det rör något där man inte har perfekt koll på precis allt kring vad det nu gäller och tro att jorden är platt, att chemtrails används av staten etc. Definitivt en munblöja ensam i sin bil människa. Så det här är the state of Sweden. Det. det Vi är körda om det är de här människorna som vi ska slåss tillsammans med för att behålla vår svenska suveränitet, hålla makten hos folket och allt sånt här. Prenumerera! Gilla videon! Det hjälper min kanal super mega mycket. Köp den här snygga tröjan på aidareva.com. Var en vardagsaktivist! Prata om det här. Ställ frågor. Ifrågasätt och eh, var en nagel i ögat. Vi behöver fler. Vi ses nästa gång. Hejdå! Låt mig påminna dig om Margarita Gott.